Episod, garderoben eller jag går hellre naken. Inte har väl jag någonting som passar det fina företaget? Jo, det har du visst. Andas. Det löser sig. Det finns några tips att ta reda på vad just det jobbet du ska besöka har för klädkod. 1. Googla. Det finns alltid bilder på anställda. 2. Ring receptionen och våga fråga. Våga fråga. Vi presenterar 3 korta exempel på hur man kan klä sig för olika branscher. Juristen. Bistra uppsynen. Mörka, mörka, mörka kostymen. Ärvda portföljen. Dyra klockan. Klackringen. Uppsatta håret. Etc. Media. Longboarden. Ironiska t-shirten. Överdimensionerade arbetsprover. Gubbkepsen. Sjalen. Conversen. Sotarmössan. Ekonomen. Targusväskan. Kavajen utan slips. Mörkblåa jeansen. Alltså. Det var väl enkelt. Varning, dessa tips garanterar inte mer pengar, framgångar eller vänner. Shortcut från CC Alpins program svarar dessa tips/shortcut.